Alla glada människor och välkomna till powergamer.se med Anders Sandberg och Joakim Sjöberg. Åh, vackert. Firewatch. Yes, jag tänkte att vi skulle ta en liten snabb titt på detta spel. Mm. Vid den här tidpunkten när den här spelas in så ligger ju redan din recension ute på powergamer.se. Jajamensan, men vi vill ju också väldigt gärna bjuda på lite rörliga bilder som komplement till våra recensioner. Särskilt eftersom det här spelet är så väldigt, väldigt vackert. Ja, jag tycker det. Det skulle sägas, det är ju gjort med Unity-motorn, men alltså jag personligen tycker ju att det här är det absolut snyggaste jag sett so far med den spelmotorn. Alltså, svårt att säga. Unity är en oerhört, oerhört bred motor. Det spelet som inte går att bygga i Unity idag osett. Nej, men det vill komma till. Unity är en väldigt, väldigt bred motor. Du kan göra de flesta sorters spel i Unity. Sen så tycker jag också att Unity sätter ju en ganska, ofta en väldigt stark prägel på sina spel. Mm. Och det syns. Tittar vi på den här. För mig är det här typiskt Unity grafiskt snitt liksom. Mm. Sen kan man ju som sagt få den motorn att se och verka på väldigt olika sätt. Men givetvis. Och det förvånar ingen att det här är ett Unity-spel. Nej, och samtidigt så är det här också, det här är ju dock första gången som jag ser Unity-motorn skapa så här natursköna bilder, så att säga. Ja. Vi skulle säga att vi, Firewatch, vi är mitt ute i en jättestor nationalpark. Det utspelar sig i en verklig nationalpark i USA, i Wyoming, vill jag minnas. Om ni alla har hört talas om typ Yellowstone, det är en sån här jättestor känd park. Måste väl vara världens mest kända naturreservat kanske. Eller, alltså, ja, ett av dem, absolut. Och det här är ju en av de närliggande parkerna i området liksom. Och ja, jag springer omkring här och ser här just nu vad jag ska göra. Jag ska just nu hitta en kabel som har någonstans strulat på vägen, för att kommunikationssystemet fungerar inte just nu med högkvarteret. Jag har en walkie-talkie, kan man säga, en radio som jag använder för att prata med min handledare som skickar iväg mig på daglig uppdrag helt enkelt. Och det charmiga i Firewatch är väl att det är väl egentligen den enda kontakten du har med någon annan sorts mänsklig mänsklighet, att säga. Exakt. Alltså du har ingen sällskap här ute, utan det här är man versus nature. Den enda mänskliga kontakten är genom den där lilla walkie-talken. Precis. Och hon heter Delilah, inte walkie-talken, utan min handledare. Den heter någonting annat. Och det skulle sägas att visst, nu, jag gör ju dagliga ärenden och liknande. Men under hela spelets gång så byggs relationen mellan mig själv då och Delilah upp, och vi lär känna varandra mer och mer. Men hur vi lär känna varandra, också hur vi bemöter och pratar med varandra, det har att göra helt enkelt med hur jag väljer att svara henne på tilltal liksom. Ifall jag liksom är trevlig till mötesgående, så är hon likadan tillbaka. Ifall jag är väldigt kort i tonen och avvisar hennes vad ska man säga, avancemang snyggt, så blir det mycket, mycket kortare samtal, och liksom hela tonläget blir mycket mer stelt. Så man sätter ju lite sin egen prägel på spelstilen, hur man väljer liksom att gå till vidare med konversationerna. Ska ju sägas, det är två av nyckelpersonerna bakom säsong 1 av Telltales Walking Dead som har skapat Campo Santo-studion då, som utvecklat Firewatch. Så det är inte jättekonstigt att det har ganska mycket fokus på dialog och manus. Men det är ju faktiskt det första spelet ifrån Campo Santo som ny studio. Absolut, som ny studio är det här deras debuttitel. Och jag måste ju säga att som debuttitel så är det ett otroligt, otroligt bra gjort jobb. Ja, och såna här, alltså det finns ju lite textbaserade innehåll, material, noter, anteckningar som ligger utspridda lite här och var. Och det är klart att det ger mer
kött på benen för de som vill veta mer liksom om den faktiska världen och lite av de individer som varit här före mig. Men personligen så tycker jag ju att det är ju röstdialogerna som är helt outstanding. Röstskådespelarna gör ett fantastiskt jobb. Även om de bara är två stycken så det, ja, jag är grymt imponerad av hur de liksom får karaktärerna att kännas så. Vad gör du med den här boken? Ja, men, jag skulle vrida lite på den och sen så ville jag ha tillbaka den i lådan. Jag vill liksom inte skräpa ner utan jag vill liksom ha tillbaka den i lådan. Snyggt. Här är en RP-server. Casey didn't know. Alltså inför det första vi fick se från Firewatch var väl från ett E3. Ja visst, det var E3 2014. Och där vill jag minnas att den trailern som visades där såldes den in som, alltså kanske inte direkt ett skräckspel, men något av en liten thriller i alla fall. Just med det där att vi hade kontakten via walkie-talkien. Och sen så vill jag minnas att karaktären här tog sig ut i det vilda och blev anropad från ett torn och så var det den här moment liksom bara, ja men om du är här ute, vem pratade jag just med i tornet? Ja visst, alltså det, under hela spelets gång så för sig kommer lite mystiska händelser och man försöker ju under hela förloppet att försöka lista ut och vad 17 det är som egentligen för sig går och vem är det som gör vad och alltså det är intressant för att det börjar liksom, hela spelet börjar väldigt lättsamt och trevligt men ju längre in man kommer i det desto mer andra känslor kommer man uppleva och det blir mer, vad ska man säga, det blir mer avancerat ju längre in man kommer. Jag vill ju inte avslöja för mycket men det finns andra krafter förutom Delilah och mig då som är i görningen här om man säger så. Det här, vad som sker nu då? Du rapporterar in hur landskapet ser ut till henne. Ja, till exempel, alltså man kan rapportera in väldigt mycket saker, landskap, händelser, iakttagelser, etc. Det är egentligen ingenting som är obligatoriskt att rapportera, utan jag kan springa direkt dit jag vill springa. Så det här är ju garanterat någonting som speedrunners kommer att plocka upp, det är jag helt övertygad om. Och bara totalt rusha igenom allting. Men eftersom jag vill ha en dialog med henne, jag vill prata med henne, jag har en vilja att faktiskt hålla den här konversationen vid liv, liksom, den här relationen igång. Så då, varenda liten sak som jag kan rapportera om, det pratar jag helt enkelt om med henne. Men att du väljer att göra de här, att undersöka de här ledtrådarna och de här sidospåren, hur påverkar det spelet annars? Ja, det är just det. Alltså, majoriteten av valen har kanske inte jättestor betydelse i det stora hela. Det finns ett slut. Ni ska inte tro någonting annat. Men samtidigt så tycker jag om valen för att de ger liksom nya sidor. Jag kan ärligt säga, jag spelar igenom spelet på en sittning. Det tar mellan 4 och 6 timmar. Beroende på hur mycket du väljer att utforska och göra. Sen genast startar jag med en ny omspelning. För att jag ville testa andra val, testa andra alternativ. För att se hur de påverkade utkomsten. I slutändan som sagt påverkar de inte jättemycket. Men det kom ju faktiskt andra dialoger som inte var med i föregående spelning. Och de känns inte, alltså oavsett vilket val du än gör, hur mycket du ska prata med Delilah, så är det inget alternativ som känns out of place eller onaturligt. Det är det jag tycker är så underbart, för att oavsett hur man väljer att spela så känns det väldigt, vad ska man säga, realistiskt och troget liksom. Storslaget är ett ord som poppar fram i min skalle dessutom. Ja, det är det. För det tycker jag i sig är en väldigt stor bedrift. Det på köpet med att man får då liksom en berg- och dalbana med ett väldigt, väldigt brett känslospann när du spelar, tar del av liksom hela äventyret. Men det är en ren och skär deckarhistoria alltså. Det finns inga fiender som vi behöver oroa oss så. Det är ingen combat. Nej. Det handlar mest om att man ska
möta den här naturen alltså. Många har beskrivit det som en walking simulator. Och visst, jag kan köpa alltså den kortfattade förklaringen, men det är ju så mycket mer. Det är lite, vad ska man säga? Ja, men du känner till Gone Home. Ja, gud ja. Mm, det här kan man säga bygger upp lite på samma mystik och atmosfär liksom som Gone Home gör. Fast det är ju en mycket, mycket större miljö vi har att utforska. Men jag får lite de vibbarna när jag spelar Firewatch. Och det fick ju utstå fin ros från dig, ska sägas. Så att det är ju rimligtvis mer än en walking simulator. Jag tycker absolut det. Får inte så fina betyg. Jag tycker absolut det. Jag gav det en solid 4 för att det är helt klart det förtjänar. Det har absolut vissa tekniska brister, det ska erkännas. Det är viss framerate drop och det är då som sagt, man kanske önskar att fler val hade haft större påverkan. Men i slutändan så, jag tror jag skrev det också i recensionen, att rent dramaturgiskt så är Firewatch liksom en fantastisk upplevelse oavsett medium. Och bara av den anledningen så tycker jag det här är värt någonting att uppleva. Jag får känslan också av att det är, man har gjort världen som breda korridorer, men som vi brukar säga, fortfarande korridorer liksom. Att du har inte enorm frihet i vart du faktiskt kan Nej, ta dig. Det har jag absolut inte. Det, alltså, den kartan jag har dragit fram, det är det området jag har att gå på. That's it liksom. Och jag kommer, man kan utforska mycket från start, men inte allt, utan det kräver att man hittar vissa föremål, objekt som gör att jag kan avancera vidare då och utforska nya territorier. Så det är lite Metroidvania stuk över det. Ja, det är intressant. Speciellt när det blir ett tredje plan som Metroidvania oftast inte är. Nej, precis. Det är väl typ Metroid Prime som lyckas med det bäst. Och gör en tidsfrist där inom vitt du måste ge ditt svar. Ja, det är det som är grejen. Alltså, jag behöver inte prata med henne överhuvudtaget. Jag behöver inte svara henne. Jag behöver inte interagera på något sätt med Delilah. Intressant. Utan om jag vill komma vidare med historien så spelar jag bara, gör det jag blir tillsagd att göra, helt enkelt. 100% Delilah är mördaren. Garanterat. Och som har pratat med mördaren hela spelet. Dam, dam, dam. Hur vet du att någon har dött ens? Det är klart att det måste finnas en mördare. Om det inte är Delilah så är det prästen eller trädgårdsmästaren. Alltid. Nu låter det nästan som ett parti Cluedo. Ja, det var Delilah i skogen med vattenslangen. Snyggt. Där har vi. Det här Firewatch då, som är det temat. Jag fattar hela grejen med att du är en skogvaktare, men har du stött på några skogsbränder än? Utan att spoila story, om möjligt. Nej, annars ska jag inte ställa den frågan. Jag kan säga att det kommer förekomma skogsbränder. Det gör det. Det hade en ju kunnat ge sig fan på. Ja, givetvis. Just nu är jag egentligen primärt på väg till borta där, precis, du kanske såg nyss, borta i horisonten. Är koden alltid 1, 2, 3, 4 måste jag ha? Ja, tyvärr. Va? Så extremt fantasilöst, jag vet. Det var ju konstigt. Varför har man då satt ett lås på? I have no clue. Men i alla fall, jag är just nu på väg. Jag ska utforska. Det finns en strimma rök lite längre bort. Och jag ska liksom gå dit och utforska. För vi misstänker att det är något nöt som helt enkelt har startat en brasa. Och det är ganska torrt just nu. För det utspelar sig mitt på sommaren. Så då ska man helst undvika detta. Ja, det brukar ju vara ett problem i staterna. Mm. Minst sagt. Nej, du skräpar ner. Fossiliserad klubb. Ja, men och det är så här, man kan liksom rapportera in det mesta. Ja. Du hittade potentiellt en banbrytande fossil och du lägger tillbaka den. Och en sten. Det påminner lite om typ en velociraptor-klo liksom. Jag får lite så här Jurassic Park-vibbar.
Känner att det här spelet passar någon som är så anal som du. Okej. Jag vet inte exakt hur jag ska tolka det. Men det passar spelare som tycker om och värdesätter manus och dialog framför spelmekanik i ja, helhetsupplevelsen på ett tv-spel. För det, men det känns som ett, det känns som ett typiskt sånt där upplevelsespel som är lite, det känns som the sign of the times i spelvärlden just nu, att, att man, det är väldigt välkommet att göra spel som helt enkelt bara ska upplevas liksom. Ja, ja men precis. Och alltså jag tycker det är avkopplande på ett sätt, för att man men det här är riktig rekreation liksom. Ja, precis. Man behöver liksom inte memorisera jättemycket manualer och knapptryckningar och etc. etc. utan man kan liksom mer bara njuta av upplevelsen. En lättsam, stillsam upplevelse som bara ska liksom ta med dig på färden samtidigt som du får styra lite med ratten. Dit är det på väg liksom. Spelvärlden är rätt stor ändå, känns det som. Ja! Är den alltid helt öppen, eller liksom som i det här fallet nu när du letar efter de här tonåringarna här, är det liksom en episod av spelet där du låst till ett visst område, eller kan du, ifall du bara nu skulle bestämma dig för att ta dig tillbaka till din utgångspunkt, till det kan jag, någonstans? Det kan jag. Men ifall jag vill avancera vidare till nästa episod, då måste jag ju göra det uppdraget som är liksom låst till mig just nu. Så man liksom, jag kan säga så här, spelet utspelar sig i dagar. Okay. Så liksom dag ett, dag två, dag tre. Det händer vissa specifika händelser varje dag, och så när man har liksom klarat av dem så går man vidare till nästa dag helt enkelt. Och dina val i en dag påverkar hur nästa dag ser ut, kanske möjligtvis? Ja, nej, det är ju som sagt dialogen främst. Hur okay. Den påverkas då. Den går... Här har det brunnit. Här har det absolut brunnit, ja. Visst. Suddenly forest fire. You're out by Mule Point. No one would camp out in the fireweed. Well, I want you to stay out there as a favor to little old me. My pleasure. Okay, we know these young women are sloppy. They must have left some sort of trail. Nu är jag klar. Dags att gå Aragorn on their asses. Ja, jag tror ju att jag vet på ett ungefär... Två hobbitar låg här. De kröp. Deras händer var bundna. Men de skar av repet. I'm having a hell of a time getting this fucking flapjack off his ass and out to repair that wire. Fucking flapjack. Ja, flapjack. Oh man. Oh man. What, you like that? This guy is the freaking king of the flapjacks. Yeah, that's solid. I'll have to keep that one in my pocket. It's all yours. Det jag stötte på ett par tonårstjejer tidigare i spelet. Ja. Som skräpade ner och ja, brydde sig. Så nu ska vi mörda dem? Nej, vi ska absolut inte mörda dem. Men... Fuck nature and nature fucks you right back. Vi ska inte mörda dem, men vi ska faktiskt skrämma dem lite. För att de, Firewatch. Vi ska skrämma dem lite för att de sabbade trots allt med vår ledning. Så Delilah är lite piss på dem just nu. Så då får jag gå dit som en, ska man säga... muskelpaket och flexa lite. Jag vet hur det här kommer sluta. Jag spelade nämligen ett annat spel förra året där någon skulle skrämma några ungdomar som hade busat lite uppe på ett berg. Until Dawn! Det spelet hette Until Dawn. This isn't gonna end well. Det här klassas dock som adventure-spel, så jag tror inte riktigt att det är inte så mycket blod. Men däremot, det på tal om när vi ändå pratar så här PG-rating och liknande, alltså lite mer groteska saker. Det här spelet har väldigt mycket dialoger och ämnen som är väldigt, ja, inom citattecken, vuxna. Alltså det handlar liksom om, det handlar om död. Det handlar om misshandel. De tar upp alkoholmissbruk. De tar upp... Alltså det är... Du gissar att det här ligger på åtminstone 16 i PG-rating. Precis, det är 16 i PG-rating. Just för att
det har liksom så mycket, så många, som jag sa innan, vuxna samtalsämnen liksom. Det ska man komma ihåg, det behöver inte alls handla om just grafiskt våld, utan det är väldigt mycket mer egentligen vilka teman som behandlas. Exakt. Inte bara då grovt språk, utan vad innebörd av teman. Exakt, och det lyckas de två röstskådespelarna. Jag tycker det är kul att i och med att spelets grafiska stil är väldigt lättsmält, så blir det en sån jävla cool liksom brytpunkt i att spelet kanske är, alltså man märker att det är lite grovt, det är ändå grovt språk och ändå den naturtrogen dialog liksom. Om du då dessutom säger att det är sådana där typer av teman som behandlas, det blir en ganska skön kontrast. Exakt. Så. Jo, jag håller med dig, absolut. Jag kan bara ta ett exempel som är väldigt tidigt i spelet. När Henry då, som jag spelar som, fan, först vad mycket texture poppins måste jag bara säga. En gång till. Jävlar vad mycket texture poppins det var. Som sagt, det var en av de tekniska bristerna på spelet. Ja, trist ändå. Det förstör ganska mycket. Det bryter verkligen illusionen av. Det bryter absolut illusionen. Den vackra naturen. Det gör det. Men jag i alla fall lyckades ändå hålla mig väldigt fokuserad på den faktiska handlingen, och det tror jag inte jag hade lyckats göra lika väl om den faktiskt inte framfördes så väl som den gör. Ja. Det bara märktes så sjukt tydligt här. Det är inte PS4 exclusive det här ändå. Det är PS4 och PC. Jag tänkte komma till det. Det här känns som ett problem som man kanske inte har på PC på samma sätt. Nej, jag har jämfört och läst om detta nu också efterhand, och det är PS4 som lider mer av detta problemet, medan PC-versionen flyter mycket bättre. Det är lite synd egentligen, med tanke på att det enda det här spelet faktiskt behöver göra och hantera är den, alltså att få världen att kännas öppen och sömlös liksom. Att den inte laddas allt eftersom som den faktiskt gör nu. Alltså även om det är så vill man ju hålla det i så höga varv att det inte märks för spelaren liksom. Men förlåt, you were saying, dialog i början. Dialog i början, jo, när Henry först stöter på de här tonårstjejerna första gången, så hittar han ett spår av deras underkläder fram till stranden, och så ser han att de badar nakna. Och givetvis så börjar... Det är därför han letar efter dem nu också. Givetvis börjar tjejen att beskylla honom för att han är pervers, och att han är en sorgsen liten ensam man med en liten penis som är mitt ute i skogen och inte har någonting att leva för. Ja, men typ liksom, det är en sån dialog. Så. Det låter rätt soft. Så det är ändå ett ganska grovt språk som används. Men det är alltså därför han letar nu, för att han vet att någonstans här ute är det tre nakna tonårstjejer. Det är därför han nu liksom hajkar över land och rike i jakt efter glory. Ja, om det vore så väl. Nej, han ska som sagt bara skrämma dem för att de varit korkade nog att kapa av elledningen som vi stötte på där i början av den här snabbtiteln. Så det är helt enkelt bara för att straffa dem lite. Det börjar skymma nu, känns det som. Har det med den här dagcykeln att göra, eller är det bara, är det liksom statiskt? Det går runt. Alltså det är, vad heter det, ju längre in man kommer. 1, 2, 3, 4. Ja, det är 1, 2, 3, 4, min gode vän. Du måste ha hittat det någonstans på någon lapp eller någonting. Eller liksom. Delilah säger det i början, typ så här dag 1 information. Att, hej, det finns massa låsta kistor i det här spelet. Men all låsta kistors kod är 1, 2, 3, 4. Ja, lite så. Och så får man då givetvis svara på hur man tycker att det här var bra eller dåligt eller korkat eller en smart idé. Det känns otroligt omotiverat. Ja. Det är som att man bestämde sig sista dagen innan man skulle leverera koden. Att bara, fan vad ballt det hade varit om vårt spel hade haft låsta kister. Fast vi har inte tid att placera ut ledtrådar som man måste hitta till varje individuell kod. Så att vi gör en och sen så sätter vi ut den på 20 platser i spelet. Pretty much. Cool beats. PTSD? That doesn't sound good. Yeah, I don't know. He was in the army. She was off. Gå in där då. Jag ska, men jag lyssnar lite också faktiskt. Skogen. She'd been taking care of him and Ned was the only next of kin. Damn. And det här också, man kan liksom inte avbryta en pågående pågående samtalsämne, utan man väntar tills det är färdigt, sen kan man liksom rapportera in nästa då.
Det kommer inte speedrunners gilla, kan jag säga, för att återkoppla på vad du sa kring det. Men speedrunners måste inte lyssna på en enda konversation. Nej. Eller visst, det är väl säkert någon enstaka konversation som man måste svara på, men... Nej, jag tror det är väldigt, väldigt få. De flesta är valda. Det känns inte som att just det här spelet blir superintressant ifall man väljer att spela på det sättet. Helt tyst. Ja, to each his own, såklart. Men jag vet inte. Det känns inte som att man skakar det mesta ut den här upplevelsen då, kanske. Nej, jag tror inte det. Men precis som du säger, det skulle vara intressant att testa bara för att. Ja. Just for shits and giggles. För skit och fniss, som man säger. Jag börjar närma mig... Brytpunkten. Ja, kjoltygen tänkte jag säga. Ja, ja. Ja, det... Det känner den i vinden här. Mm, han kan sniffa sig till sånt. Damer, ja. There's some cloth out here. It looks like it was torn from something. Scrap of fabric. Strange. I'll keep looking around. It's a really nice waterfall down here. Given those girls love a skinny dipping, I bet they're nearby. Det var lite obehagligt där, tycker jag. Vad kan hända? Jag är mitt ute i skogen, helt ensam. Det finns ju ingenting konstigt som kan hända då. Wendigos. Jag trodde de bara levde i Kanada. Nu, stomp out. Firewatch, motherfucker! Ain't no forest fires on my watch. Vad heter den där björnen som Yogi, lärde mig? Nej, inte den. Smokey heter den. Den här björnen som lär amerikanska ungdomar att, hey kid, it's not cool to play with matches in the woods. Som är så här maskot för anti-skogsbränder i USA. Ja, jag kommer ihåg honom. Du är jag tror att du är en reinkarnation av honom. Det kommer att lik. Nej. En sovsäck. Ledsen att göra dig besviken. Det var ingen som var död här. Det står något på latten. Dear Psycho, that's us. Ja. Alltså, det står Dick längst ner till höger. Det var allt jag anser. Jag selektiv syn. Dick och Dear Psycho. Ta upp den lösten, ta upp den lösten. Längst ner till höger så står det Dick. Sorry, spoiler. Som du säger, ganska grovt språk. Så där pratar ungdomar. Mm, passande, det var ju ändå tonåringstjejer. Men ja... Det kanske är en... Jag vill tro att dagen är på väg att rundas av snart. Och det känns ju som att det här är en... ganska så god inblick i vad just Firewatch handlar om. Kan det vara så? Absolut, det tycker jag också. Med det sagt, så det här är väldigt tidigt in i spelet. Och de intressanta bitarna kommer senare. Men det här, gameplayen, this is what Firewatch is about, precis som du sa. Och Firewatch finns ute nu till PlayStation 4 och PC via Steam. Jajamensan. Eller digital download på PSN. Just så. Och förutom den här snabbtiteln som ni nu obviously har tittat på, så finns även Anders Sandbergs recension på powergamer.se. Tack så mycket för att du ville med sällskap, Joakim. Tack för att ni tittade.